Vad bra! Kom den. Jättekäck. Jaha, det var ju himla kul. Hemma hos oss. Hej och välkomna till Hemma hos Olsson. Förra veckan var ju så himla spännande som ni kommer ihåg. Men hälsa på dem, Angelica. Hej, hej. Så. Jo, som jag sa, förra veckan var ju så himla spännande. Kommer ni ihåg hur det hela började? Eller slutade? Eller hur vi nu gjorde? Vi tittar på det. Titta, Angelica. Just det var ju Arbetsförmedlingen och fröken Larsson tyckte jag skulle bli dansare. Eller ja, det var väl jag som föreslog. Men här ser jag, de har sökt dansare till balletten Svansjön på Stora Teatern. Just det. Och här är det jag som är dansaren och Angelica det som är på. Och väldigt fin föreställning. Publiken älskade den och de var med många efteråt fick jag reda på. Haha, laga mat till skägget, skäggiga damen skulle komma här. I pannan. Det är min specialmat som är lagad. Där är hon förresten, skägget själv. Som jag sa förut så är det min son som... Hjärtove! Jaha, där kommer Hjärtove. Den pratar jag inte om överhuvudtaget. Jag tror jag sa att du skulle sluta så här. Du får sluta annonsera med mig! Åh, tack och förlåt. En och annan som inte borde... Ursäkta att jag har varit här. Ja, det är ingen fara. En gång är alltid den första. Förlåt. Bra sagt, Kurt Olsson. Flytta er! Akta på dig! Koben! Ta bort det då! Kan du höra vad jag... Kan ni... Det är jag. Follow me. Bra, då gör jag det. Är det bra service på det här stället? Tapp bort det där! Hörde du, din lilla jack! Tapp bort det där! För det första hittar jag den här parkeringsplatsen före dig! Ska jobba jag här. Du ska vara glad att du får landa. Ta bort den där härifrån. Tyst med dig. Hur fin är den då? Då Olsson till er tjänst. Jag hade faktiskt beställt tid för en flyglektion. Ja. Klockan 10 var det sagt. Nu är klockan 10 och jag är inte van vid att vänta. Nej, det är samma här. Jag blir fullkomligt vansinnig när jag får vänta. Ja. Alltså folk som inte vet vad tid är, de ska överhuvudtaget bara väck. Tid är det värsta som finns när man inte använder den. Jag tar och går ut på plattan och ser om det står några dröningar där och drar sig. Det vet man aldrig. Fröken kan väl se ut i planen i tiden. Ja. Får man välja själv? Ja, visst. Men det gäller att välja rätt, så räven valde grisen. Spjuvel! Har vi någon här som kan rädda ansiktet på flygplanen? Nej, men se på detta om vi skulle... Nej, Topse, det tycker jag var en äcklig färg på det. Men detta, Topse, har du sett? Detta var väl en fin färg som passar oss bra. Och det var ett gulligt litet blad, Topse. Jag kan sitta bra fast. Det var en dåliga däck, tycker jag. Det är så himla typiskt. Inte en människa. Kan man göra något får man göra det själv. Jag klarar detta på mitt eget själv. Nu gäller det att rädda ansiktet på flygvapnet. Fröken Blå? Fröken Blå? Var är ni? Hallå, Olsson! Här är jag! Hallihop! Ja, så ni valde den här blåa? Ja. Jag tycker jag ni gjorde alldeles rätt i. Ja, det är en utmärkt, en underbar kärra. Jag tyckte att det gick så bra till min dräkt. Ja. Det tyckte Tofsa också. Ja. Nu var det bara det att jag hittade bara mig själv där ute. Så jag tänkte vi får väl slå våra påsar ihop så får vi se vad det barkar. Jag är inte en riktig spjuver, herr Olsson. Härlig man. Ja, det är många som säger det. Ja, då ska vi se om vi hittar någon instruktionsbok. Mm. Den har vi här.
Titta här. Det är den viktigaste av alltihop. Det är schacklistan. Ja. Den ska man alltid läsa före flygning. Ja, ja. Om fröken Blå bara gör som jag läser här så ska det här gå väldigt bra. Ja, jag gör alltid som ni säger, herr Olsson. Ska vi se. Kolla planet på utsidan. Ja, det har vi redan gjort. Vi såg att det stod här när vi kom. Ja, det är det. Skjut in gasreglaget 10 mm. Gasreglaget, var det ju det? Oj, det var det. Var det där? Skjut in det, ta 10 cm så blir det lite ordning på det. Ja, ja. Så det är jag. Så. Ja. Slå till huvudströmbrytaren. Huvudströmbrytaren? Tänd ljuset menar de, det behöver vi inte göra. Det är så pass bra med ljus här ändå, ja, som ja, vi ser åka. Ja. Slå på elbränslepumpen. Elbränslepumpen? Ja. Jaha, vad kan det vara? Ja, det är någon av knapparna där. Ta någon där. Ja, jag tar den här. Jag är lite tokig. Jag tar den. Oj då, det kom den. Ja, snapsa motor. Det ska vi inte göra. Det snapsas inte. Ingen motor. Alkohol och flygning hör inte tillsammans. Herre, det hoppar vi över. Det hoppar vi över. Det hoppar vi över. Vrid om startnyckeln så får vi se vad som händer. Startnyckeln, kan det vara den? Oj, det var den. Vrid på. Det gick väldigt bra. Ja. Det är mitt plan! Stopp! Stanna här nu! Kväll! Ja, det gick ju väldigt bra det här. Upp kom vi i alla fall. Oj, hur känns det, fröken Blå? Underbart, herr Olsson. Det flyger som en hel gud. Tack för att tacka som ljuden. Det är många som säger det. Men nu är det faktiskt ni som flyger, fröken Blå. Va? Är det jag? Jag har verkligen detta. Jag tycker ni har ett underbart tag i spaken. Ta nu till lite grann på att se vad som händer. Oj! Herr Olsson, herr Olsson! Åh, underbart! Sigurd Erik, Ivar, Kalle, Niklas till tornet, kom. Vad är det för folk som är uppe egentligen? Fråga mig. Ta ner dem bara. Sigurd, Erik, Ivar, Kalle, Niklas. Kontakta tornet. Kom. Du där i det lilla blå planet som flyger över fältet med det gröna gräset. Kan du ta och trycka in den lilla knappen på spaken och kontakta tornet. Ivar, Kalle, Niklas. Hör du oss? Kom. Jag tror det är oss de pratar om. Va? Den lilla knappen på spaken. Ja, det är väl den här. Hallå, ja? Nu har vi er. Ja, Ivar, Kalle, Niklas. Vi hör er. Kom. Vi kommer här, ja. Men det är varken Erik eller Peter Niklas som är här uppe. Det är bara... Ja, nu ska vi ta det väldigt lugnt, herr Olsson. Så ska vi hjälpa ner er på marken igen. Ja, ner kommer vi väl alltid. Inga problem. Vi har ett annat litet problem här uppe. Här ska inte kissas i mitt plan. Här ska landas, och det är nu. Ta nu och lugna ner oss ett par kilo minst. Här ska inte kissas som det var. Vi fick en tosse på vingen bara, jag får upp luckan. Öppnar inte vindrutan. Herr Olsson! Kan inte herr Olsson stänga av radion lite grann? Tosse blir så nervös för att radion. Det kommer aldrig att klara det. Bra. Kommer det att gå bra? Bara jag får upp rutan här. Försök nu, lille Tofte. Gör nu som Matte säger, Tofte. Kissa på Mattes skor. Men nu, kär. Nu är det fråga om riktig flygning. Nu får du klara av det här tornet själv.
gick ju riktigt bra. Ja, det var det. Åh, sträcka på benet. Kom nu lilla Toff, så ska vi gå. Vi är med igen. Gratulerar! En sån fantastisk flygning! Ja, äras skall som äras bör. Det var ju faktiskt så att det var fröken Blå här som styrde. Fröken Blå! Nu är ni väl allt för blygsam, herr Olsson. Ja, här var en flyglektion som jag aldrig kommer att glömma. Jag längtar redan till nästa lektion. Blir det ni som tar oss upp i det blå även nästa gång, herr Olsson? Det kan väl... Kan... Då får nog damen räkna med att flyga i helvetet. Och där kan det nog bli lite varmt om baken. För lilla damen och damens lilla Tofs. Herr Olsson var anställd för att sopa i hangaren. Någon mer flygning blir det inte. I alla fall inte här. Och absolut inte. I mina plan. Definitivt. Får man för att man ville hjälpa till? Du öppnar dörren, Theresia. Men du, är det någon utav dina annonsdamer så säger att jag inte längre är kvar i livet? Pappa, det är ingen annonsdam. Du bara skojar igen. Det är min nya kille, Andreas. Hej, Andreas. Hej. Vad kul att du kunde komma. Tackar. Nu får du träffa min tuffa pappa också. Pappa, kom och hälsa på Andreas. Oj, en neger. Vad trevligt. Välkommen. Tycker du om fläsk? Eller du kanske bara äter missionärer? Pappa. Ja, men jag skojar lite grann. Vad i all sin dag? Du är ju känslig som en noshörning. Det är jag väl inte. Det är du väl. Hej, Andreas heter jag. Trevligt att ni har det här. Du, jag tar gärna lite fläsk med löksås om dagen. Och man tackar. Jag ser det underbar han är, pappa. Han är musiker också. Han spelar och sjunger jättebra. Och det ser man, det ser man. Jag är själv i branschen. Asså? Eller ja, kanske mer att jag var då. Jag var ju världsberömd innan jag började passa barnen. Men jag är ju inga barn. Det är du väl, Theresia. Du är alltid min lilla tofsa. Går du och hämta fläsk så ska pappa ta. Jag tänkte på det, Andreas. Vi kanske skulle kunna ta och jamma ihop. Ja, det är klart vi kan göra. Kan du flicka bak i bilen med Simon Antqvist? Det är inte riktigt min bag alltså. Nej. Du spelar vad du vill. Jag hänger på. Du vet, under min världsberömda period, då spelar jag med de riktigt stora. Williams, Nice. Varsågod och sitt, så kommer fläsket. Nice och Annelie. Har du spelat med Annelie? Nej, det har jag faktiskt aldrig gjort. Okej. Kör igång. Okej. Det är faktiskt ganska enkelt. Det är faktiskt väldigt lätt. Om man bara håller takten kan ingenting gå snett. Men hur ska man säga och vad ska man göra? Jo, spetsa ditt öra så ska det få höra. Det är lika lätt som att simma. Bara man kan rimma, och har man lite vett så är rimma ganska lätt. Så om jag säger hatt så säger du katt. Och om jag säger jobb så säger du snobb. Erkänn att det svänger nu när vi hänger. Inga refränger. Det här är toppen, jag tror du fattar galoppen. Man ska känna hur musiken spritter i kroppen. Spritter i kroppen? Är du tokig i knoppen? Jag är ingen amatör. Jag vet vad jag gör. Och visst är du bra, men inte lika bra som jag. Ge mig en test, ska vi se vem som är bäst. Det är faktiskt mycket svårare än att sjunga. Men jag tror nog att jag kan få huset att gunga. För så länge som du har kul med musiken så lovar jag dig, Kurt, du blir inte besviken. Fröken Larsson? Nej, jag bara skojade med en kö där ute. Så tänkte jag att jag kan väl gå upp här nu och muntra upp fröken Larsson när jag ändrade vägarna förbi. Tänkte höra om fröken Larsson hade något jobb som jag kunde ta tag i. Fröken Larsson? Mår ni inte bra? Nej, jag mår inte bra, herr Olsson. Jag har just avslutat ett långt telefonsamtal med en flyglärare från Säve.
Jaha, ja, han, ja. Ja. Om han ringer igen så ja, hälsa så gott. Innan vi går vidare så vill jag bara säga att det här är absolut sista chansen för herr Olsson att få ett arbete genom oss här på förmedlingen. Går det inte den här gången heller så får herr Olsson klara sig själv i fortsättningen. Ja, ja visst. Ja, men det är inga problem. Inte några som helst. Vad är det fröken Larsson vill att jag ska suga tänderna i? Ja, om herr Olsson lovar att aldrig mer besvära mig så ska jag ordna ett jobb som biträde på Sahlgrenska sjukhuset. Det är ingen stor uppgift, herr Olsson, men ni blir i alla fall en liten kugge i det stora maskineriet. Medicin. Alltså det har jag ju alltid haft lätt för. Morning, morning. Går bra, ja. Inga problem där inne. Lugnt och fint. Vi ses lite senare där inne då. Hallå? Hallå? Biträdet Olsson är här. Hallå? Någon dålig? Lite fnuvig kanske? Plåstergubben är här. Någon som vill ha plåster? Hallå? Systrarna? Herr Olsson är här. Doktor Olsson är här. Doktor Olsson? Doktor Olsson? Vad? Doktor Olsson? Ja. Oj, vackra damer. Kärlek på lasarett. Verkar intressant. Jag satt i doktorns väntrum, hade ont ut i en tå. Jag kanske skulle få remiss, jag hade svårt att gå. Men jag har aldrig sett en sådan rar och tjusig kar. Jag tänkte det kan hända att jag flera krämpor har. Ut i bröstet dansar mitt hjärta precis som ballett. Kärlek på lasarett. Jag hade lite öronsus, det talade jag om. Då provade han mitt blodtryck och sen fram till mig han kom. På måndag ska ni läggas in, så sade han till mig. Och då kan ni väl tänka att jag inte svarar nej. Ut i bröstet dansar mitt hjärta precis som ballett. Kärlek på lasarett. Jag skulle gå till doktorns rum, men blott en kort minut. För doktorn ville djupt i mina blåa ögon se. Sen tittade han i öronen, de satt ju strax bredvid. Kärlek på lasarett. Doktorn sagt. Men när han kommer in på salen slår det ej i takt. Mitt blodtryck, ja, det stiger lätt och kinden blir så röd. Och varje dag han sätter fyret i min kärleksglöd. Ut i bröstet dansar mitt hjärta precis som ballett. Kärlek på lasarett. Den hastigt slår
när upp på stora ronderna ditt redaktorer går. Och alla är de charmiga och alla har de det. Av kärlek blir jag feberhet, det tror jag att de vet. I bröstet dansar mitt hjärta precis som ballett. Kärlek och lasarett. Fantastiskt intressant. Det är underbart att arbeta i vården. Ja, det var ju roligt att höra, men nu är det dags för herr Olsson att sätta igång. Varsågod, här har herr Olsson sina instrument. Och längst ner i korridoren, i förrådet, där finns det en skyddsrock i sjukvårdens glada färg. Man tackar. Ja, den som vill vara fina får lida pin, sa räven till grisen. Oj, en gristant? Alltså, jag trivs här. Jaha, ska vi se. Här ligger de, rockarna. Trevligt. Ska jag ta en sån där? Och väldigt trevligt inslagen här. Här trivs jag, rent och fint. Ja, men se på den, titta här, titta här. Ska vi se om vi tar på. Stoppar vi en arm där, stoppar vi en arm där. Jaha, kom den. Knäpp tillbaka. Nu får jag ha lite hjälp här. Syster, kan syster knäppa till mig lite? Ja då. Ska det vara upp eller ner? Ja, upp eller ner. Det spelar väl ingen roll, sa grisen. Ja, doktorn är ett riktigt spjuver. Han får ju skämta lite också. Oj, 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 oj. Nu kommer det saker här. Oj, oj. Oj, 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 oj. Basker? Varför ska de alltid bli påkörda på lunchen? Jag tror att det finns galningar som ställer sig vid ett övergångsställe och väntar på att det ska bli lunch. Sen kliver de bara rakt ut för en jävla smås. Apropå lunch, vad fick vi? Köttfärs med spaghetti. Nej, gubbi lilla, det blir ingen lunch för dig inte. Nej, nej, man ska inte äta innan man badar så grisen slängde i räven. Så alltid min mamma. Mycket bra, herr Olsson! Mycket bra! Men nu får du nog ta och sätta kniv in i honom. För nu är det bara ett vitt streck på min video här. Ska jag? Kniv? Oj. Ja, kom den. Ja, har man rott på sjön så får man väl försöka ta sig i land så grisen kastar i räven. En liten kniv för mig, men ett stort. En liten kniv för mig, men en stor kniv för mänskligheten. Nej, jag kör igång. Så där, fint. Såg. Oj, kom den. Så där. Spik. Jaha, guldspik. Fint ska det vara. Ja. Tommare, kom den. Hej, krut, gör den här lite grann, så här. Tång. Vi tar hammaren. Jag kröker den runt knät. Så där, inte dumt. Tar vi en i andra benet också. Spik. Det var bara ett skämt. Nål. Tack. Oj. Kanske bra om syster trär. Ska jag ta en kråkspark eller vanlig korsdyn? Kråkspark tycker jag vi ska ta. Kråkspark, ja. Kråkspark, tack. Det går bra med vilken som. Ta en styng till när vi ändå är igång, så räven.
Ja, då är jag nöjd. Då är det bara att väcka honom. Va? Ska jag väcka honom redan? Ja, visst. Det är inget att spara på. Jag är nöjd, säger jag. Okej, okay, underbart. Välkommen tillbaka till livet. Varsågod och skölj. Tack, doktorn. Ni har räddat livet på mig. Ja, så farligt var det väl inte med det. Men här är näven. Nu ska jag bara in till en annan liten patient som jag har ute, så skickar jag in en kollega sedan som får fixa till några små detaljer bara lite grann. Nej, nu jävla! Det är så himla enkelt. Jag är ganska nöjd ändå. Då. För det var första gången som jag menar fot som fot och arm som arm, och de sitter på samma ställe fast på olika håll. De går in här. Tack och lov att doktorn äntligen kunde komma. Jag har sån fruktansvärd ångest. Jag har susningar, svettningar och hjärtklappning så fort jag går till mitt arbete. Fröken Larsson? Ja, men det var skojigt. Jag trivs väldigt bra redan. Idag har jag gjort min första operation. Ja, för det var första gången så gick det väldigt bra. Väldigt nöjd. Kurt Olsson, nu är det slut. Nu är det slut.